Hi, I'm Simon Edoga. For a new video, ni kan ni läs och dömni läken heter Clash Royale. Och så finns några små Clash Royale. Och så kan vi gå. Jag ska skilja en till på spela med mig. Hmm.
nicht verfahren soll. Und die Kacke. Okay, nu skal jeg bare spille alene. Ikke gi dem å ta like, og share, og subscribe, og ha det!